vi har ju roligt, det har vi ju. Alltså, det... Även om det är allvar med handbollen så har vi ju sjukt skoj utanför vad jag tror det är. Är man glad utanför handbollen så tar du med dig in dig på planen liksom och spelar ju bättre glad än ledsen. Liksom. Även som sagt, det kan kanske gå lite för långt ibland men jag har lite sura minor, men samtidigt så är det, så vet man ju att det bara är liksom på skoj. Liksom. Hur ser det ut när ni laddar inför en match? Om det är en viktig match som är dagen efter eller samma dag, vad gör ni då? Samma dag så tränar vi ju. Ja, sen är det lunch. Och sen vilar vi lite. Ja. Det gjorde väl inte du förr? Nej, oftast så vilar inte jag. Det är ibland, det beror på. Men det hinner inte så mycket då. Så. Nej. Och då är det... Och då vilar vi lite. Ja. Och så vaknar vi, drar på lite musik. Ja. 45 minuter typ. Ja. Och då brukar vi hålla god stämning. Ja, då är det alltid då är det bra stämning. Då är det bra. Vad händer då? Då tjabbar ni med annat eller tjabbar ni med matchen? Eller går ni och kör lite stegsättningar mot varandra? Eller? Stycket brukar ju fixa frillan. Ja. Oh, gud, du står där inne en halvtimme. Det är intressant. Jag ska göra saltvattenspray, jag ska göra en torka fön. Alltså, det var någon som klippte sig igår och kom, kolla Epe, köpte en ny saltvattenspray. Så. Det var inte jag. Nej. Okay, sorry. Ja. Nej, men då är det lite musik. Ja, oftast ja. Försöker vi höja varandra lite ja, också. Då är det lite vi ger varandra beröm. Liksom. Ja. Vad fin du är. Ja, ja precis. Ja. Fin saltvattenspray. Ja. Den klibbar bra i håret. Ja. Nej, men då är det lite annan frågan. Ja. Är det faktiskt. Då är det inte så mycket hets. Nej. Då är det mer... Att vi ska komma in och höja varandra. Han sätter alltid sin klocka 10 minuter före min. Och så går han upp. Och så börjar han prata med mig. Fast min klocka inte har ringt än. Det gillar jag inte. Han vet att min ringer 10 minuter senare. Nu kan man vänta med att prata. Jag ställer dumma frågor. Hur läget, Jeppe? Jag ligger och sover. Liksom. Men har ni funderat på det här med parterapeut? Nej. Vi kanske tar ett snack med Johan. Ja, vi har ju Johan, psyk-Johan är laget. Psyk-Johan? Men nej, alltså... Kan inte han ligga bredvid där? Ja, det hade nog varit bra för oss egentligen. Ja, det hade kanske varit. Men... Nej, jag tror inte. Jag tror vi löser det ganska bra själv faktiskt. Alltså. Vi klarar det själva. Ja, tror det. Det är väl det som du säger, det är mest på morgonen. Då är det riktigt tjurigt ibland. Men sen har det också blivit bättre. Vi har ju, förr hängde vi ju 24-7. Ja, gjorde vi. Nu går vi isär ibland. Ja, det är jävligt skönt. Då blir, ja, men det är faktiskt det blir lite så. Ja. Ja, det har det blivit. Och nu sitter vi inte alltid bredvid varandra när vi äter heller. Nej, det är bra. Det är det faktiskt. Ja. Så. Faktiskt.